lille ven. Kom. Bra så. Hej. Hallå. Bra. Ligg. Bra, duktig. Sätt. Bra, duktig du är. Ligg. Bra, duktig kille. Sätt. Och duktig du är. Och duktig kille. Sista gången. Åh. Ligg. Åh, men vad bra du är. Åh, vad duktig. Sätt. Åh, duktig du är. Vilken kille du är egentligen. Åh. Stanna kvar. Bra. Duktig. Jättebra. Stanna kvar. Duktig. Jätteduktig. Stanna kvar. Duktig kille så. Ja, så jävla duktig kille. Vad duktig är.